قررنا أن تكون جولتنا لهذه المرة في عالم الخيوط والأقمشة والتطريز، وتحديداً في مهرجان الخياطة والتطريز العالمي الذي استضافه معرض ستوكهولم الدولي على مدى 3 أيام، والذي استقطب الآلاف من العاملين والمهتمين في مجال الخياطة. وفي وسط كل ما ممكن أن يخطر على البال من مستلزمات الخياطة، لاحظنا الاهتمام الكبير بأهم أساسيات الخياطة، وهو الخيط الذي يعد وقوداً لهذه المكائن، كما يوفر المعرض عدداً كبيراً من الورش التعليم والتي يمكن للزوار التسجيل فيها وتعلم بعض الأساسيات والنصائح المهمة عن عالم الخياطة والتطريز. En mässa för alla som är kreativa. Här kan du hitta allt som du behöver när du vill skapa själv. Om du vill sticka, virka, sy, väva, knyppla eller vad du vill. Du kan prova det allra mesta. Så att det är full fart på alla aktiviteterna här. Själva syfestivalen har funnits i över 25 år. Jag har gjort den i 14 år nu, så att jag är ganska gammal jag också. Men det började som en liten mässa och den har ju vuxit över åren. Så att nu är det en ganska stor mässa. Därför att alla är så stressade idag. Alla, du har din dator, du har din mobil, du är alltid uppkopplad. Du behöver sätta dig ner och koppla av med någonting helt annat. يهتم أكبر مصممي الأزياء بنوع وشكل القماش الذي يستخدموه في تصميم أزيائهم الجديدة، حيث لم تعد الأقمشة وحتى الستائر والبلوزات توفي بغرض ارتدائها للحماية من برد الشتاء أو حر الصيف فقط، كما كان الحال في الماضي، بل أصبحت هذه الملابس المصنوعة يدوياً تعبر عن ذوق أو ثقافة من يرتديها، وذلك من خلال اللون والشكل والنقوش التي نجدها عليها. وحرص العديد من المصممين المحترفين بتعليم طرق الحياكة المستوحاة من الأماكن المعروفة بثقافة الحياكة، ومنها جزر شتلاند الواقعة في بحر النرويج والتي تعد جزءا من اسكتلندا. De har en väldigt speciell sorts mönster där man använder mycket färger och garnet är helt i ull och det här bildar en väldigt skimrande effekt. Det blir väldigt vackra tröjor. Och nu får de som kommer hit prova på att sticka med två färger för att det är en lite speciell teknik som man kan behöva öva sig på. Ja, den här tröjan till exempel har jag gjort mönster till själv. Och sen så gör jag mönster till mössor och vantar. Det är ganska bra att börja med ett lite mindre projekt än en hel tröja ifall man inte har stickat den här typen av stickning förut. Både min farmor och mormor stickade och min mamma har stickat. Hon är textilkonstnär så jag hade mycket garner hemma så jag bara började. Jag var inte ens rädd för att det skulle vara svårt utan jag testade redan som barn. فن التطريز هواية الملكات والأميرات قديماً، هو عبارة عن عملية تزيين قطع من القماش بنقوش ورسوم بواسطة إبرة وخيوط خاصة. على الرغم من عدم توفر معلومات أكيدة عن أصل فن التطريز، لكن هناك اعتقاد أنها قدمت من دول شرق آسيا وبالتحديد الصين. أصبحت فن التطريز منتشراً في كل مكان وما زال في تطور مستمر، كما أن أي ابتكار لأساليب جديدة في فن التطريز تجد طريقها في الانتشار رغم بعد المسافات في جميع أرجاء العالم. ومن أبرز هذه الطرق هي طريقة التطريز باستخدام المكائن الحديثة. Det är en teknik där man jobbar med linjaler. Olika linjaler som har olika former. Sen använder man då en rollerfort som är anpassad för linjalerna så att man kan sy ut med de här kanterna och då kan man skapa olika mönster. Så att det är en teknik som oftast kviltare använder för att kvilta då sina lapptäcken. Så det måste inte vara just den här maskinen, men den här är bra för den är lite extra stor och då får man plats lite bättre med de här arbetena. Det är lätt när man har övat lite grann. Det kan vara lite svårt de första gångerna när man ska hålla linjalen och samtidigt flytta på sitt material, sitt tyg då. Då kan det vara så att det glider lite grann, men det där får man träna på och då är det inte så svårt. قد يربط أغلبنا فن غزل الصوف بصورة الجدة الجالسة في الكرسي الهزاز مرتدية نظاراتها المستديرة، وهي تغزل الصوف
كما تحيك منه الملابس والقفازات لأحفادها. لكن هذه الصورة لا تنطبق على ما شاهدناه في هذا المعرض الذي خصص لفن الغزل قسماً كاملاً، ولم يقتصر الإقبال على تعلم فن الغزل على النساء فقط بل حتى الرجال، ومنهم ستيفان الذي نشأ وسط عائلة محبة للخياطة والحياكة على الرغم من تعلمه لهذه المهنة بعد سن 30. Jag kommer från en familj där man har vävt och stickat väldigt mycket, så jag fick lära mig det från början. Och sen var jag över 30 tror jag när jag lärde mig att spinna. Vi har en väldigt tradition av att det är liksom ett kvinnligt hantverk. Men, och det har såklart varit så på andra ställen också. Men jag tror att det är en ganska modern företeelse att tänka sig att textilt hantverk är någonting kvinnligt. Jag tror historiskt sett så har det varit både män och kvinnor som har ägnat sig åt det. Och man glömmer liksom bort lite grann tiden. Det är som, ja, men som meditation, att man glömmer bort tiden lite grann. Och så här när man sitter här bland folk så fort jag börjar spinna så känner jag liksom att jag, ja, det är det enda jag fokuserar på liksom. توافد الزوار بكثرة على شراء مستلزمات الخياطة والحياكة، ومنها أصباغ النسيج بأنواع كثيرة. وقام القائمون على المهرجان بتقديم النصائح والتعريف عن الفرق بين هذه الأصباغ وأفضلها جودة. فالأصباغ الطبيعية هي أول ما استخدم الإنسان من صبغات، وكان مصدرها جذور النباتات أو بذورها، كما استخدمت بعض الحشرات كمصادر حيوانية. أما المصادر المعدنية فكانت مياه الآبار الطبيعية، ولكن هذه الصبغات الأخيرة كانت تسبب ضعفاً للألياف. لكن أبرز الأصباغ تلك التي استخرجت من خشب اللوكوند، وهي شجرة ضخمة استوائية والتي ينتج خشبها مجموعة من الصبغات باللون الأرجواني والبنفسجي والأسود. Jo, då får de som anmäler sig till workshop komma och färga sitt eget garn eller ull. Och det är en kallfärg som man trycker in den i materialet och sen är ligger den i plast i 2 dygn och sen är det färdigt. Och då håller den för tvätt och sol och ja. En färg som kommer från Australien. Det behöver man inte göra. Och är det otvättat så är det ju fett i ullen. Och då finns det fixativ i färgen som gör att det fäster ändå. Man blir bara glad. Färgglädje helt enkelt. Ja. إن الهوايات والحرف اليدوية بشكل عام والخياطة والحياكة بشكل خاص لا تساهم بتطوير إبداعاتك فحسب، بل إنها تشعرك بالسعادة وتخفف من القلق والتوتر الناجم من صخب الحياة اليومية. وهنا تكمن رسالة المهرجان، كما أن من يدخل هذا العالم سيحصل على الملابس الجديدة بالإضافة لراحة البال والاسترخاء. عمار سعد لبرنامج مراسلون الشرقية ستوكهولم.